Nu ska ni få vara med om en gammeldags höslotter. Något som numera är tämligen sällsynt i vårt land. Detta sedan moderna maskiner och metoder tagit över fullständigt och förenklat skördearbetet väsentligt. Välkommen till kanalen Äventyr och gårdsliv i norra Sverige. Roland Eriksson heter jag som ska ta er med på denna video. Men låt oss börja från början. Första momentet är förstås att slå av gräset som görs med gårdens trotjänare. En Volvo BM 650 från 1973 som försetts med en Nocca roterslottermaskin. Det är faktiskt det enda moderna inslaget i denna video. Allt annat är enligt gammal sed och tradition. Så där ja. Då vidtar steget att slå runt kanten eftersom traktorn gör ett spår och slår från det håll som gör att man måste köra en extra sväng för att slå av just det gräset där traktorn tidigare har gått. Så nu lämnar vi det riktigt moderna. Nåja, 1973 är kanske inte så modernt, men ändå. Nästa steg är förstås att fösa ihop hö. Räfsa ihop det så att det blir lämpliga högar som går att använda på bästa möjliga sätt sedan. Det är ett ganska påfrestande jobb och som tar rätt lång tid. Inte sällan var det ju så att gårdens kvinnor var satta till att göra det här jobbet. Medan manfolket skötte slotten och kanske slog runt diken och kanter medan kvinnorna räfsade ihop höet. Ja, det går ju inte att ta med vad som helst i höbärgningen. Det där var en kvist som hade hamnat fel och som kastades bort.
Ofta skedde ju just den här höbärgningen under den allra varmaste tiden på året, under sommaren. Och det innebar naturligtvis att det var ganska mycket svett som åstadkoms under det här arbetet. Precis så här gick det till tidigare. Allt arbete var egentligen manuellt och det sköttes av människor. Så det var ganska vanligt att man såg många människor på en sån här plats där man skulle ta hand om höet. Numera ser man ju väldigt sällan mer än en traktor och ett tillkopplat redskap som naturligtvis tar hand om höet eller skörden på oerhört mycket kortare tid. När så höet var hopräfsat så vidtar nästa moment, nämligen att ställa upp härsan. En härsa består av olika komponenter. I det här fallet kommer ni att se hur jag använder ett spett för att göra hål i marken och ställa upp den så kallade stören. En härsa består av 2 störar och stänger mellan störarna.
Här har jag satt ut ungefär 4 meter mellan störarna. Man får vara lite noggrann när man ställer upp störar. Därför att härsan kommer ju att ta en hel del vind. Och det är inte ovanligt att man såg härsor, åtminstone förr i tiden, som hade blåst omkull på grund av att det var för klena konstruktioner. I det här fallet har jag fått tillfälle att låna härsevirke, som det heter, av en granne i grannbyn Hökmark, Jens Unosson. Så jag säger redan nu, tack så mycket Jens för lånet. Och givetvis ska ju min hustru vara med i det sammanhanget. Ann-Louise, hon bär fram härsestängerna här. Och sen naturligtvis vår hund Tindra, som alltid är med och vill utforska vad vi håller på med. Härsan har nu fått en stång, alltså man kan säga bottenvarvsstången. Och när man härsar så är det viktigt att man ser till att bottenvarvet blir så pass rejält att det inte ramlar av. Som synes så är stången ligger ganska högt. Och det innebär att man måste ta ganska rejäla famnar och lägga på så att inte gräset faller av. Allra helst efter det att det börjat torkat och blivit torrare. Jag använder, som ni ser, en högaffel när jag härsar höet. Ann-Louise bär höet för hand så att säga till härsan. Det kan man också göra. Det är väl ingen tvekan om att när man ser ett sånt här arbete så förstår man att det här var ganska påfrestande och tungsamt arbete under höslotter.
Men folk var vana och kunde ta i ordentligt på den tiden. Så där är jag. Nu är första varvet på härsan klart. Och då får vi naturligtvis lägga på en ny stång och fortsätta uppåt. Ja, nu har det hänt en grej och det, som ni ser så har härsan fått stöd. Och det är klart att det var också en nödvändighet för att man skulle ha härsar som stod kvar under hela torkperioden. Man var tvungen att sätta stöd på härsan på härsestörarna. Här är det väl kanske inte de traditionella störarna utan det har använts brädor och lite ett som annat efter vad som fanns att tillgå. Numera finns det knappt härsevirke att få tag på. Men förr i tiden då var det en ganska viktig enhet att vårda sitt virke, härsevirke ordentligt för det skulle ju hålla varje år och användas för varje år också naturligtvis. Sedan man väl hade fått första varvet klart och det låg på härsan som det skulle så var det förhållandevis lätt att härsa de övriga varven. Därför då hade man stöd för höfamnarna som man kom med att lägga upp.
Man får efter bästa förmåga försöka famna ihop höet så att det sitter ihop när man bär det till härsan. Men övning ger färdighet. Jag kan utan att skryta påstå att härsa hö, det kan jag. Jag har arbetat med det i mina yngre år i stort sett varje sommar. Och det är klart, det sitter fortfarande i.
Det kan vara lite trixigt att lägga upp stången när man kommer högre upp i härsan. Ibland får man ta lite hjälpmedel, högaffel eller sådant för att få den på plats. Men här gick det ju tydligen utan större mankemang. Ja, en liten välbehövlig paus kan man nog unna sig ibland. Det förstår säkert alla som ser den här videon att höslotter och speciellt härsning var ett ganska tungsamt arbete. Speciellt om det nu var så att höet inte var, det var nyutslaget och inte särskilt torrt. I det här fallet har höet legat och torkat en hel del och det är egentligen ganska torrt redan som det är. Så det är ett ganska enkelt jobb att härsa det här höet. Men det var, hade man en timotejåker med nyslaget timotejgräs eller till exempel om man skulle härsa halm från havre, det var väldigt tungsamt.
Ja, här sker en viss beundran av det som ska komma, det vill säga tillkomsten av härsan. Och det verkar falla på den så kallade läppen. Ja, där kommer någonting som inte skulle med, nämligen en kvist igen. Den kastar vi bort givetvis. Det som Ann-Louise nu gör, det är någonting som man kallar för att kamma härsan. Och det var egentligen för att inte torrt hö eller hö som hade torkat skulle blåsa iväg så fort en vindpust kom. Därför var det väldigt vanligt eller nödvändigt rent ut sagt att man tog bort lite löst hängande och famnade om det så att säga och la upp det på härsan. Vi är båda två i den ålder att vi har varit med om det här jobbet ett antal år och har egentligen god kunskap om vad som behöver göras utan att vi behöver diskutera särskilt mycket med varandra. Det sitter liksom lite grann i ryggmärgen. Jaha, där åkte mössan av. Det fläktar lite grann ute. Här visar jag hur man famnar en famn med en räfsa. Och det gör man i det fall där till exempel det ska läggas på översta varvet. Som ju naturligtvis har en tendens att blåsa av ganska snabbt. Och då krävs det att man är väldigt noga med att famna höet så att det liksom sitter ihop.
Nu läggs det famnade höet upp på räfsan och ska med hjälp av räfsan läggas upp på härsan. Det här kommer att ligga kvar. Det fanns också förr i tiden särskilda räfsor som var gjorda för ett sånt här jobb. Jag har inget bra namn på det, men man brukar säga bärarhärvor. Och de var kraftigare och tålde lite mer. Och de var särskilt användbara när man slog gräs som var liksom lite utanför de vanliga åkrarna, så kallad skrabb, och som man då räfsade ihop. Och det var ofta väldigt kort gräs och svårt att få till att ligga, och då använde man sådana här bärarhärvor som man famnade ihop höet och bar till härsan med hjälp av dessa bärarhärvor. Och faktiskt så fungerade det bra. Det satt ihop och det blåste nödvändigtvis inte ner, i alla fall inte direkt. Där får jag hjälp av Ann-Louise att lägga upp den översta stången. Ibland hände det också att man härsade på den här översta stången, och då var det oftast gräs som man famnade ihop och la upp, som jag visade tidigare, just för att det skulle ligga kvar även under blåsiga dagar. Här har vi faktiskt inget gräs kvar, och därför får det vara, översta stången får ligga som ett tak över härsan. Ja, det ser ju ut som att jag är nöjd med arbetet. Vi ska kolla bara så att härsan står kvar. Och det verkar ju faktiskt som att den är rejäl och står kvar. Så det råkar vara en stång över, och då får den tjänstgöra som lite stöd för översta stången. Okej, det här var höslotter som det såg ut förr i tiden på gammalt sätt. Glöm nu inte bort att prenumerera, så får du indikationer på när nya filmer dyker upp på den här kanalen. Tack för att du tittat!